Hej, Peter Sjöberg heter jag. Jag jobbar som kommunikatör i Lomma kommun. Vi får många frågor från er kommuninvånare kring den planerade gymnasieskolan. Och det ska vi försöka svara på några av de frågorna idag. Och till vår hjälp så har vi Roberto Citerio, förvaltningschef, och Thomas Lade, kvalitets- och utvecklingsledare. Ni jobbar ju båda på vår förvaltning som hanterar utbildningsfrågor och som av politiken har fått i uppdrag att planera för en gymnasieskola. Stämmer. Jag tänkte börja med dig, Roberto. Behövs det en gymnasieskola i Lomma? Baserat på den tidigare utredningen så skulle mitt svar bli ja. Vi kan se att i vår region kommer det vara en ökning av antalet elever. Vi tittar både på kort sikt och vi tittar på lite längre sikt. Tittar vi på den korta sikten för oss är fram till 2032. Och då finns det behov av ökat antal platser. Sen får vi titta lite långsiktigt också. Då blickar jag mer framåt mot 2040, till och med så långt som 2070. Och på nationell nivå ser vi att ungefär en 17-19% ökning av gymnasieeleverna ser vi fram till 2070. Så när man bygger en ny gymnasieskola så måste man ha den tidshorisonten. Och då är det helt rätt för oss att bygga. Sen tänker jag också att det gäller en god framförhållning, men det gäller även för oss att erbjuda valalternativ för våra elever. En del av våra elever kommer vilja gå Lund och Malmö och gränskommunerna, men en del kommer vilja gå i våra skolor. Och det kan vara olika anledningar. Jag ser det för de av våra elever, många elever som är aktiva i idrottsföreningar, kulturföreningar. Genom att erbjuda sin skola här så behöver inte de pendla in kanske till Lund, så de sparar dem tid. Då kan de lägga den tiden på sin hobby istället. Ja. Kan du berätta lite grann mer om historiken kring beslutet att etablera en gymnasieskola i Lomma? Varför vill politikerna ha en gymnasieskola? Man kan väl säga så här, vi har en lång tradition att vara en kommun där vi levererar hög kvalitet både på förskolor och på våra grundskolor. Jag tror det är därför många av småbarnsföräldrar väljer att flytta hit till vår kommun. Det är just för att förskolorna och grundskolorna är så pass bra och håller så pass hög kvalitet då. Som politiker har man ju visioner så att vi vill ju kunna erbjuda både förskola, grundskola och gymnasiet till medborgarna. Just för att de ska ha den här valmöjligheten då. Men för några år sedan så var det ju än mer diskussion. Hur ska våra relationer se ut till de stora städerna runt omkring när det gäller att leverera gymnasieplatser då? Har man inget gymnasium så sitter man ju alltid i baksätet inför de stora som levererar. Och det kan vara bra, men det kan även vara mindre bra. Så vill man ha rådighet över till exempel kvaliteten eller man vill ha rådighet över sin ekonomi så är det bra och gynnsamt för kommunerna att ha ett eget gymnasium. Och det var den problematiken jag tror våra politiker brottades med för några år sedan. Och då kom man fram till att Lomma kommun, attraktiv kommun, hög kvalitet, vi vill vara med och ta ansvar för hela den här regionen. Ja. Thomas, vad ska Lommas gymnasieskola kännetecknas av? Först vill jag säga så här att det här är ett komplext och unikt projekt. Och som legitimerad gymnasielärare i botten är det ju lite av en dröm att få vara med och förverkliga. Att bygga en ny gymnasieskola integrerad i ett alldeles nytt kommun. Huskvarter. Och det finns ju mycket vi kan ta fasta på utifrån forskning och beprövad erfarenhet, vad som kännetecknar god kvalitet. Men jag tror vad det handlar väldigt mycket om här, det är ju utifrån ur ett elevperspektiv. Skapa en bra pedagogisk verksamhet där varje unik elev får stöttning i sitt lärande. Utmanas, där man jobbar med den enskildas framtidsdrömmar, god undervisning, kompensatoriska åtgärder om så behövs, att ha roligt och känna sig trygg och umgås med goda studiekamrater. Och utifrån ett lärarperspektiv handlar det väldigt mycket om att få undervisa det man brinner för och få utvecklas i sina ämneskunskaper och även där vara med och sätta en bra gemenskap med fokus på framtiden och grädden på moset, en superrektor som får leda den verksamheten och följa upp.
Det tycker jag är en bra pitch i det här sammanhanget. Ja, ni har ju studerat hur man skapar kvalitet i gymnasieskolan och förberett er lite grann. Vad kan ni se för faktorer som spelar in där? Ja, men den enskilt största kvalitetsfaktorn, det är ju läraren. Det är ju vad som sker på det pedagogiska verkstadsgolvet. Och det är lite så som eleverna resonerar. Att man vill gå i en skola där man trivs, där man träffar bra pedagoger. En lärare som varierar undervisningen, som jobbar hälsofrämjande och skapar goda lärmiljöer. Mående är i fokus. Man vill må bra. Och man vill få stöttning i sin resa och sin progression. Eleverna i enkätdatan, här finns en del kritiska röster, årskurs 9, kring projektet. Det kan vi se. Men här finns också många positiva attityder om hur man ska skapa en sån här verksamhet. Och mycket handlar det om att man vill gå där det är god studiero, där ens kompisar går. Och jag tror att ryktesspridningen om verksamheten kommer vara en stor variabel som vi behöver vara fortsatt vaksamma på. Tittar man på lärare så har vi pratat väldigt mycket om nybyggaranda. I och med att det här är en ny verksamhet så kan man ju som pedagog få ett stort utrymme tillsammans med rektor. Och man skapar en ny verksamhet. Här sitter ingenting i väggarna. Och återigen, ha roligt ihop. Och det vi framförallt kan se är ju skolans sociala funktion. Det är en plats man vill återkomma till och vara på och vistas. Både som elev och lärare. Så vi tror att här finns ett stort utvecklingsområde att titta på. Vad kan vi erbjuda för sociala aktiviteter i Lomma kommun i havsnära miljö? Och det vi också kommer titta på framgent handlar ju också vad forskare anser är god kvalitet. Så att hela den här studien som vi bedriver kommer att avslutas med seminarium. Där forskare får delge de olika framgångsfaktorerna i hur man skapar en kvalitativ god gymnasieskola. Mm. Du sa tidigare att det fanns en del kritiska röster som ni hade från elever då, som ni sett i er undersökning. Vad handlar det om? Vi har ju då i enkätuppföljning där alla Lomma kommuns elever har fått svar på frågan vad påverkar dig i ditt framtida gymnasieval? Och i den enkätdatan så fanns det också fritextutrymme där man får skriva fram i princip vad man känner för, vad man vill bidra med. Och här fanns många glada tillrop och här fanns återigen det vi kan se, vikten av god skolmat, bra fräscha lokaler, att kunna studera enskilt och i grupp. Men det fanns också frågor kring varför gymnasieskola ska byggas. Så att i linje med den opinionen. Men vi tar med oss i vår fortsatta resa. Hur ska vi skapa en bra verksamhet? För det är det som är uppdraget. Ja. Roberto, Lomma-elever de vill ju gå i Lund och Malmö idag. Finns det inte en risk att det fortsätter att vara så? Vi har fritt sök i den här regionen. Det tycker vi är bra. Alltså hela grundidén i hela systemet är att eleven ska ha valmöjlighet att välja vilken skola man än vill gå på. Om jag går i Helsingborg eller vill gå i Malmö eller Kristianstad eller var jag vill gå så ska jag ha den möjligheten. Och det tycker vi är en bra möjlighet. Så att en rörlighet på hela gymnasiemarken är ju det vi försöker skapa. Så kommer det vara för vår skola också. En del av våra elever kommer fortsätta att välja åka till Lund. Och en del väljer att stanna i kommunen. Och det är meningen att vi ska ha den. Sen tänker jag också att man får ju tänka, som jag sa tidigare, man kan inte tänka kortsiktigt, man ska tänka långsiktigt. Vi bygger ett gymnasium för kanske våra barn, våra barnbarn, våra barnbarns barn. Den här regionen kommer inte se ut så här om 50 år. Utan infrastrukturen kommer att vara utbyggd, vi kommer att ha mer förtätningar mellan kommunerna. Så rörligheten kommer att vara stor och den ska vi anpassa oss efter och faktiskt också marknadsföra. För det är någonting bra. Mm. Vilka elever tror vi ska gå på skolan då? Det beror helt på också vilka program vi kommer att starta. Det
pågår väldigt mycket förändringsarbete inom gymnasiebranschen just nu. Vi har en ny lag som trädde i kraft här i somras, men som verkställdes 25. Som gör att vi får inte bygga gymnasiet som vi gjort tidigare. Vi har fått lite nya spelregler. Vi ska både leverera det som vår arbetsmarknad önskar. Vi ska leverera det våra elever vill ha. Men vi ska även samarbeta med minst två kommuner. Vi kommer att samarbeta med Lund och kranskommunerna till Lund. Där vi ska göra någon form av samverkansavtal. Var ska vi ha de olika programmen? Så det arbetet vet vi inte riktigt exakt var det kommer att landa någonstans. Men utgångspunkten när vi beslutade oss för att starta den här skolan så är de teoretiska högskoleförberedande programmen vi tänker oss att starta. Det vill säga natur, ekonomi och samhälle. Men som sagt, det här måste man ompröva hela tiden. 27 är vårt startår. Så jag får återkomma exakt hur det blir då. Och sen kan det vara så att 27 kör vi vissa program. 30 kör vi några helt andra program. 35 kan det se ut på ett annat sätt. Vi måste hela tiden anpassa oss efter arbetslivet och efter elevernas önskemål. Mm, det finns ju kritiker som säger att det finns en risk för överetablering. Att det kommer att finnas fler platser än elever. Är det en risk för Lommas gymnasium? De prognoserna som vi arbetar med, dels är det de vi får från Statistiska centralbyrån. Vi jobbar med siffror från regionen och vi jobbar med siffror som vi själv tar fram hos Skånes kommuner. Det är en komplex fråga, men alla utredningar jag sett tyder på att låt oss säga att vi kommer att öka antal elever med 17-18% fram till 2032, 2040, 2070 är där jag har hittat prognoser kring. Där kommer vara elever till alla våra skolor. Nu vet du att Lund har ju så att säga färdigställt Hedda. Kommer man inte ha någon ny skola på tag där. Malmö kommer starta två. Vi bedömer att det behövs fler platser än så. Det vi inte riktigt vet. Vi vet inte hur den friskolorna, hur de tänker. Jag vet att det är en del friskolor på väg att etablera sig så. Men vi bedömer att här kommer vara platser till alla våra elever och det behövs byggas ut. Så att vi tror att vårt gymnasium kommer att stå sig väl. Sen handlar det också om att erbjuda den här valmöjligheten. Nu kommer vi ju kunna erbjuda våra elever dels en skola med hög kvalitet. Men en skola nära hemmet. En skola i en annan miljö än vad Malmö och Lund kan erbjuda. Och det kommer att det här en viss typ av ungdomar att vilja studera hos oss. Ja. Thomas Roberto var inne tidigare på den komplexa frågan kring vilka program som skolan kan erbjuda. Vad har vi för ambition där? Vilka program har vi pratat om hittills? Vi träffade Skolverket igår, så det här är en högaktuell diskussion. Och träffade övriga skånska kommuner utifrån det förändrade lagkravet då, att vi inte har som huvudman full rådighet att kunna bestämma de olika programmen. Men i vår studie där vi har då följt upp våra elever, jag har genomfört intervjuer med de som går på nationella program i Lund och Malmö. För det våra elever huvudsak studerar är ju nationella teoretiska program. Och det är huvudsak ekonomi, samhälle och natur. Och det är ju de programmen som nämns i det som finns med i underlag för beslutet. Så det har varit den hypotesen som vi har jobbat utifrån, att det är de preliminära programmen. När vi sen då ska hitta och förädla det unika med Lomma kommun och vad vi ska erbjuda. Och i de olika programmen så finns det sen olika inriktningar, olika valmöjligheter. Och även om det är staten som definierar stora delar av innehållet så finns det också ett kreativt friutrymme som skolhuvudman att kunna ytterligare fördjupa detta och erbjuda kvalitativa olika inriktningar. Men det är den arbetsmodellen vi jobbar utifrån, nationella teoretiska program. Det jag skulle lägga till där, som jag sa, det vi pratar om nu och det vi hade i diskussion med Skolverket igår, då är det kortsiktigt. Vad är det våra branscher behöver arbetskraft i just nu? Men du måste blicka framåt, som jag sa, både 2040 och 2070. Det kan vara så att vi inte ens har de kursplanerna och gymnasieplanerna så som är idag.
Det är det ingen som vet. Arbetsmarknaden kommer att se annorlunda ut. Det vi måste bli duktiga på är att anpassa oss. Vi måste hela tiden anpassa oss. Vad vill våra elever studera och vad vill arbetsmarknaden ha? Just nu ser det ut så här. Så det som är viktigt här, som jag ser det, det är själva byggnaden, fastigheten, ska innehålla en god lärmiljö. Den ska befinna sig i en god kontext. Och vi ska ha lärare och ledare som håller top-notch-kvalitet och som är duktiga på att anpassa sig efterhand som både arbetsmarknaden och elever kommer att förändra sig. Ingen av oss här, tror jag kommer att jobba 2070. Det vet man inte i och för sig, men det är väl ingen som tror att arbetsmarknaden kommer att se ut som idag. Thomas, vi har fått en del frågor kring vad den nya gymnasieskolan ska heta. Vad har vi för svar där? Ja, men här pågår och har pågått en kreativ process kring att då, i någon form av en kreativ brief ta fram olika namnförslag. Sen är det inte upp till dig och inte till mig att besluta om vad de olika namnen leder fram till. Även om jag har en personlig favorit såklart. Men vi har haft en rad olika workshops. Så jag låter det få vara lite av en cliffhanger. Det kommer att komma ett namn som kommer att falla väl ut. Det är min fasta övertygelse. Och när kommer namnet att bli klart? 2024. För vi jobbar med just detta just nu. Så att, det är nog rimligt att säga det, eller hur? Tidigt 2024 har vi ett namn. Och då går det lite från att vara ett projekt och lite abstrakt. Det händer någonting när vi har ett namn på plats. Så jag ser fram emot väldigt mycket. Ser man några mönster i vilket erbjudande som man behöver då som gymnasieskola för att vara attraktiv? Ja, vi tittar ju på, i och med att det här är någon form av branschetablering, så tittar vi lite på hur våra konkurrenter rör sig, vad de erbjuder, hur deras kommunikation, hur deras innehåll ser ut, hur de väljer att materialisera Skolverkets intentioner i de olika kommuner. Och jag har haft dialog med både kommunala rektorer och träffat olika fristående aktörer i ganska stor spridd geografisk omfång. Inte bara då Skåne perspektiv. Och som jag sa inledningsvis, vi vet väldigt mycket vad som är framgångsfaktorer inom skola. Vi vet också vad forskningen säger. Och jag vill återkomma till det, att det är väldigt mycket kring de olika lärmiljöerna där folk verkar och trivs. Och får stöttning i sin utvecklingsresa. Och det handlar väldigt mycket om är väl, ja, skolan som en social plats. Det kan handla om kvaliteten på undervisningen. Hur man varierar undervisningen. Hur man jobbar med prov och bedömning. Det är en helhet som man behöver få ihop. Och just nu jobbar vi just med det uppdraget att hitta då det unika som vi ska då erbjuda. Men man måste återkomma till, det är en pedagogisk utbildningsplats vi ska rigga. Så mycket handlar väldigt mycket om god undervisning. Men det vi kan se, som också det finns högaktuell forskning om, det är ju pedagogen som relationsskapare. Den goda mentorn. Det handlar inte om att bara vara yrkesskicklig i sina ämnen, utan det handlar om att kunna skapa goda relationer till eleverna. Där ska vi lägga oss an. För när vi ska etablera oss på branschen så är det med god kvalitet och undervisningsskicklighet som vi vill lägga oss vikten på. Ja, ni pratar mycket om vikten av att få bra lärare att jobba på skolan. Det finns ju idag, det är ganska svårt för kanske redan etablerade gymnasieskolor att lyckas med sin rekrytering. Hur ska vi jobba där? Vi har ju under en lång tid känt till och vetat om att vi har lärarbrist i hela landet. Så det vi har jobbat med, vi måste fortsätta, det knyta så att säga, kommunerna nära utbildningsinstitutionerna, det vill säga Lund och Malmö, universiteten och så, Kristianstad. För vi behöver helt enkelt ut fler lärare också. Och det där är en utmaning och det har vi jobbat systematiskt med några år. Vi tänker lite oss nya utbildningskoncept med arbetsplatsförlagd utbildning och så. Så det tänker vi fortsätta med och det gör vi för att få upp volymerna. För det gynnar oss alla. Sen när det kommer till de olika kommunerna så ska vi inte sticka under stolen med att här finns en konkurrens.
Så på ena sidan så samarbetar vi för att få ut fler på arbetsmarknaden. Och andra sidan konkurrerar vi om de som finns. Mm. Och jag tror den främsta konkurrensfaktorn vi kan ha det är att erbjuda arbetsplatser och god lärmiljö. Så lärmiljö både för barn och ungdomar men även för vår personal och för våra ledare. Är man en attraktiv arbetsgivare kommer man att attrahera de bästa lärarna. Och då måste man ha en god lärmiljö. Och det har vi egentligen redan idag på alla våra verksamheter. Både förskolan och på grundskolan. Då ser vi, då stannar man. För att just att det är en sån där en arbetsplats där många lärare kan, tror jag i alla fall, förverkliga sina undervisningsdrömmar. Man oftast tror att alla våra lärare har ett inre kall, därför är väl lärarutbildningen. Man tycker om att undervisa. Beroende på vilken kontext du är i, vilken stad du är i, så får man lägga lite olika tyngdvikt på olika saker. Men i Lomma kommun kan man verkligen ägna sin tid åt att undervisa. Och det är det många lärare älskar och drömmar för att göra. Och det kommer de få göra på vårt gymnasium. De kommer få ägna sig. Och jag kan komplettera med det när vi har intervjuat gymnasielärare också. Om vad är det då som kännetecknar en attraktiv arbetsplats. Så är det ju mycket det som framkommer. Man brinner i att få undervisa. Mm. Och det är där vi ska lägga oss. Och att man som pedagog ges möjlighet att få utvecklas i sina ämnen. Det här är viktiga kvalitetsfaktorer. Sen vill jag lägga till ett gott chefskap eller gott ledarskap. Vi vet när det är ett underskott på personal så väljer man som personal sin arbetsplats utifrån vem som är chef. Alltså själva chefen kan vara attraktionskraften. Och då måste vi som arbetsgivare se till att vi har de bästa cheferna. Därför satsar vi också redan idag mycket på ledarutveckling. Vi har bland annat ISL, som är International School Leadership, som vi satsar på. Vi jobbar med utvecklande ledarskap. Så den satsningen kommer vi fortsätta. Så bra ledare attraherar bra personal. Bra personal ger god lärmiljö för våra elever. Och glada elever. Ja, du pratar om lärmiljöerna. Hur viktiga de är. Ja. Vet vi något idag om hur de kommer att se ut i den planerade skolan? Byggnaden är inte på plats än, men vi har varit med i planering. Så att säga fysiskt, var de väggarna ska vara, det vet vi. Mm. Och då, generellt så, men det är mycket kvar att göra. Så man kan styra så att säga, den inre lärmiljön. Men när jag pratar lärmiljö pratar inte bara det fysiska rummet. För det är också viktigt. Jag pratar även om mjuka värdena. Det vill säga värdegrunden som ska finnas på arbetsplatsen. Lärarens möjlighet autonomi och rektorns och så. Så att det är både de hårda och de mjuka värdena som blir en god lärmiljö. Vad är nästa steg i etableringen nu av gymnasieskolan? För vår del handlar mycket för allting på plats. Alltså själva byggnaden måste stå färdig. Och det arbetet löps på och drivs av vår kommunprojektledare kring den. Så det arbetet tänker det är initierat och det pågår. För vår del handlar just att sätta de här mjuka värdena. Mm. Det handlar för fram ett bra undervisningskoncept. Har vi ett bra undervisningskoncept som vi så att säga kan rekrytera kring så kommer vi få en bra ledare och vi kommer få bra personal. Så det håller vi på att skissa lite till. Så det som står kanske främst här nu, för min del i alla fall, det är att rekrytera en verksamhetschef. Jag sa att det var ledarskapet som var viktigt. Då måste jag börja med den personen. När hen väl är på plats så kan den få vara med och bygga allt det andra. Så det är väl det som står främst på min nästa att göra-lista. Det är att få fram en bra chef. Är det rektorn då så att säga för gymnasieskolan? Vi kallar det verksamhetschef nu för det man har med. Den kommer även få ansvara för vårt lärcentrum där vi har komvux, SFI och så. Här ser vi lite synergieffekter. Idag så köper vi ju alla komvuxplatser. Men när vi väl har ett nytt gymnasium på plats så tänker jag att det är rimligt att vi har ett eget vux här också. Och erbjuder så att säga, vuxna studenter att gå på vårt gymnasium då. Man skulle även kunna få ihop SFI. Så jag vill att den här verksamhetschefen mer ska ha helhetsgrepp kring det. I början får den kanske börja vara verksamhetschef och rektor men Vi får se främst verksamhetschef i alla fall. Ja, Thomas, är det något du vill tillägga där kring vad som är på gång i etableringen? Massvis.
Vi har en väldigt detaljorienterad översiktskarta över alla stegen vi behöver ta. Men vi jobbar systematiskt och närmast nu är det ju som Roberto säger då att hitta den här superrektorn som får leda och bygga upp den här verksamheten i framtiden då med eleverna och sätta sin personliga prägel på det. Så att jag hoppas att någon här tipsar om det möjliga gigget då som lyssnar på oss idag. Men det handlar också om att kräva vidare och mer konkretisera den goda kvaliteten, det unika som vi ska erbjuda. Titta vidare på de olika programmen. Och att det som jag inledde med att säga att det här är ett spännande, unikt och komplext projekt. Men det är ju integrerat i ett kommunhuskvarter. Och med det så finns ju då olika spännande möjligheter. Hur hittar man då samverkansformer mellan elever och företag, elever och olika tjänstemän, de olika sakkompetenserna som finns. Jag tror att det kommer bli ett tillfälle för lärande för hela kvarteret. Vi befinner oss också i en spännande geografisk plats i Öresundsregionen med allt vad det innebär. Och som du sa också på ett längre skede, detta är inte statiskt. Programmen har många år på nacken idag. Vi vet inte hur staten rör sig. Det kanske kommer nya programinriktningar. Arbetsmarknaden styr, men också utbudet styr. Detta är en bransch i ständig förändring. Och jag tror att vi har ett möjlighet att vara innovativa och utgå ifrån den goda praktik i våra pedagogiska verksamheter som finns i Lomma kommun. För vi ska inte sitta och hitta på nya saker. Vi ska se på det som är framgångsrikt och det ska vi göra mer av. Du frågade vad som är på gång härnäst. Jag skulle egentligen vilja säga att vi är under ett uppbyggnadsskede. Ingenting är ju på plats så att säga. Men det är inte tumma som mitt gymnasium. Jag tänker att det här är medborgarnas gymnasium. Det här är våra elevers gymnasium. Det här är alla de barnen som inte är födda än. Det är deras gymnasium och deras föräldrars gymnasium. Så när vi nu ska bygga det här så måste vi bygga det i dialog med medborgarna. Det är jätteviktigt att vi får in så mycket input vi kan. Så att vi gör det tillsammans. Så att alla känner att det här är vår verksamhet. Så att det vi skissar lite på nu, vi vill ha någon form av öppet hus här till våren. Just för att skapa ett dialogforum där vi kan prata om det som är på gång. Vi tänker oss ett öppet hus kanske i de norra delarna och ett i de södra delarna. Vad jag även skulle vilja ha ett dialogforum med våra blivande elever. Just nu blir det då de som går i sexan. Så jag tänker att Thomas och jag under våren går ut och besöker alla sexorna. Vad tänker de kring gymnasiefrågan? Och sen att man har det som rullande fram till skolstart. Att någon från förvaltningen är ute och träffar våra elever som då ska börja på gymnasiet x antal år då. Vi även skulle vilja starta upp, och det handlar inte bara om gymnasiefrågan. Det handlar även om förskolan och grundskolan. Vi vill ha någon form av centralt skolråd. Man har skolråd på alla skolor där föräldrar och förskolan också där föräldrarna sitter med och har dialog med rektorerna. Jag tänker mig att något form av centralt skolråd, ett kanske i norra delen och ett i södra delen. Där de här olika skolråden har representanter från de olika skolorna. Där vi då träffar och diskuterar olika utbildningsfrågor i kommunen. Där gymnasiefrågan kommer kunna vara en sådan frågepunkt då. En del av medborgarna har ju redan sagt sitt så att säga och lämnat in namnunderskrifter om en folkomröstning. Och en eventuell folkomröstning, på vilket sätt påverkar det vårt arbete med att etablera gymnasieskolan? Det är ju främst en politisk fråga som våra politiker får hantera. Oavsett vilket beslut man fattar politiskt så får vi ju anpassa oss. Vi utgår ju från i våra planeringar, så vi står förberedda för att göra de här sakerna som vi bland annat har nämnt. Om man både i dialog medborgare och politiker kommer fram till någonting annat, ja då anpassar vi oss efter det. Ja, men fram till dess så fortsätter arbetet med etableringen så som vi har riggat det för, ja. Absolut.
Då tackar vi så mycket för det här panelsamtalet. Och nästa gång så tänkte jag att vi ska ställa lite frågor om den andra delen på den här platsen, om kommunhuset.